Hallå allihopa! Idag tänkte jag faktiskt berätta en liten skrämmande grej faktiskt som har hänt. Nu här för några dagar sedan så hade faktiskt morsan hade köpt choklad, börjat äta och jag trodde som sagt att hon inte hade någon mer choklad så jag tänkte inget mer på det. Sen så åker vi iväg och ska handla lite, kommer tillbaka. Och så kommer Chili fram med sina oskyldiga små ögon och bara doftar choklad efter en puss i ansiktet. Så jag ringde direkt. Hon hade alltså fått i sig två chokladkakor, 70% kakao. Jag kan bara slinka in med att hade jag haft en chihuahua och ätit och fått den mängden så hade inte jag ens hunnit ens till bilen. Så att anledningen till varför jag berättar det här är för att jag har bara fått lära er lite hur ni ska handskas med det här. I alla fall, jag ringer veterinären. Den veterinären var stängd. Den andra veterinären var också stängd. Så de hänvisade naturligtvis till Strömsholm. Som är jättetrevliga och jätteduktiga. De är liksom proffs på just det här. Eller proffs på väldigt mycket. Men ja. Så ringde också till giftcentralen innan för att kolla liksom om det var så att det var någon idé att ringa eller inte. Eller åka dit överhuvudtaget. Och giftcentralens telefonnummer, det kan ni ringa även om ni själva har fått i er choklad. Eller om en hund har fått i er choklad eller en katt eller vad det nu är för någonting. Men de är specialister just på hund och katt och människor, vad jag vet. Så att numret till giftcentralen kommer att finnas i beskrivningen. Så att det är bara att ni tar det numret, ringer dem om det skulle hända någonting. Jättetrevliga människor får jag bara slinka in med. Så de sa att det är bara att åka in. Det är bara att åka till Strömsholm. Så vi tar Chili, liksom Chili fattar ingenting. Hon bara, vad händer nu? Vart ska vi någonstans? Och vi sitter där i bilen och på väg in och så kommer vi på att vi inte hittar speciellt bra. Så att, ja, så att det var ju lite bråttom också. Det var ju ändå 4 timmar tills hon skulle börja märka vad som har hänt liksom. Så att, ja, vi åkte fel lite grann. Men vi kom faktiskt in till Strömsholm efter ett tag på 3 timmar. Så att, ja. Vi kommer in där i alla fall. Chili får en sån här spyspruta som man sätter i nacken. Och så börjar hon att kräka som en gris. 6-7 gånger. Stora liksom. Ser ut som så här små chokladpudding över hela undersökningsrummet. Så att hon fick upp väldigt mycket choklad. Och det var ju väldigt bra. Jag var ju liksom fortfarande väldigt orolig för att man ska inte ropa hej förrän man har kommit över bron. Så att, ja. Spydde som sagt skitmycket och ja, och efter hon hade spytt så här mycket så fick hon vara kvar över natten på observation och ja, och sen så och den natten jag sov nästan ingenting. Jag var så himla orolig. Så att dagen efter så ringer de och bara du kan komma och hämta henne ikväll om det är så att det inte händer någonting. Jag bara, okej, hoppas att det inte händer någonting. Så på kvällen så fick jag åka iväg och hämta henne och jag satt där och var väldigt nervös, skitnervös. Jag var nervös även när jag åkte dit, men nu var jag nervös över att jag ville så fort se henne så fort som möjligt. Så att, ja, så kom de ut med henne och så ser man den där liksom. Söta leendet, värsta liksom, visa tänderna och bara husse, bara, puss puss. Jag kan bara slinka in med, hon hade fått koltabletter också för att rensa bort alla rester. Så att om det är så att ni upptäcker när de har fått koltabletter att bajset är svart eller så, så kommer bajset att vara svart ett par dagar tills bajset får en naturlig färg. Så att bli inte oroliga för att bajset är svart och sånt där för att det är på grund av koltabletterna. Ja, hon luktade väldigt mycket koltabletter också. Hon luktade väldigt mycket sjukhus. Men jag pussade henne i alla fall liksom så. Ja,
Hon luktar ju inte värre än vad hon brukar göra. Så att, ja, så fick jag hem henne, så åkte vi hem och hon har alltså legat och vilat nu i 3 dygn. Och legat och sovit mest och sådär, tagit det lugnt. Just nu idag så mår hon väldigt bra. Det här hände i tisdags och jag fick hem henne på onsdag kväll. Och hon fick vila alltså torsdag, fredag, lördag och sen halva söndagen då. Ja, så att jag ville bara liksom berätta för er att det här med choklad. Alltså, visst, ät choklad hur mycket ni vill. Det bryr jag mig inte om. Men se till så att hundarna inte får tag i det. För att just det här med 70, just när det är de här mörka chokladbitarna som är 70% kakao, det är fullkomligt dödligt. Alltså hon kunde verkligen, alltså hon kunde ha dött alltså, egentligen. Så att om det här händer, gör som jag gjorde och åk in snabbt som möjligt om giftcentralen anser att det är nödvändigt. Så ring till dem och håll gärna koll på hur mycket hunden har fått i sig. Hur mycket mängd? För att om det är så att det är en stor hund som har fått i sig, kanske vi säger 1,5 eller 1 choklad, så behöver inte det betyda att swoosh, nu åker vi in. Utan ring till giftcentralen så hjälper de dig. De talar om, de mäter upp hur mycket. Är det någon idé att åka in? Behöver jag vara orolig? Vissa hundar klarar av det, vissa inte. Så att ring till giftcentralen så hjälper de dig. Det här är inget samarbete med giftcentralen. Jag säger bara att giftcentralen är väldigt bra när det gäller det här. Jag hade ingen aning om att jag skulle ringa just giftcentralen. Så att jag tyckte det var jävligt bra. Jag fick lära mig någonting och nu försöker jag lära er någonting. Om ni inte vet redan. Så att ha det så bra. Ha det så bra så hörs vi i nästa video. Ta hand om er. Hej då!